I miljontals år har regnskogarna brett ut sig och varit en förutsättning för vårt liv på jorden. De producerar syre som vi andas och livsviktiga mediciner. De rymmer hälften av världens alla djur och växter. Sengångar, tukaner, ormar, apor och parajor. Och så miljontals andra arter som ännu ingen upptäckt och gett namn åt. Och 14 sorters glass och toalett på alla våningar. Välkommen till nya regnskogen mitt i Göteborg.